Ja, Magdalena Andersson, det var en något muntrare prognos för svensk ekonomi som du presenterade jämfört med Harpsund sist. Vad är det som har hänt? Framförallt har investeringarna ökat på ett sätt som vi inte riktigt hade vågat hoppas på. Det är oerhört positivt, det är både inom tjänstesektorn, inom fastighetssektorn, men också en hel del positiva besked från industrin. Så att det är viktigt där att näringslivet tror på Sverige. Samtidigt så har vi ett ökat flyktingmottagande i Sverige. Ni varnar också för att arbetslösheten kan komma att stiga på lång sikt just på grund av detta. Vad ska regeringen göra för att hålla målet om lägst arbetslöshet i EU 2020? Ja, här handlar det naturligtvis om att komma med ytterligare politik, och det kommer vi naturligtvis också att göra. Regeringen arbetar intensivt med ytterligare förslag för att få ner arbetslösheten, och det kommer vi fortsätta att göra hela vägen till 2020. Finanspolitiska rådet sa ju det att det finns en befogad oro för att det kan ta ännu längre tid för de nyanlända att komma i jobb framöver om integrationen fortsätter som den är eller om den blir ännu sämre på grund av att det kommer så många samtidigt. Man öppnar för enklare jobb och man prioriterar jobb för utbildning. Vad säger du om det? Jag tror man ska se på individ, vad det är för något som en enskild individ behöver. Jag menar, för en del människor som kanske är de yngre åldrarna så kan det vara väl värt att utbilda och få en utbildning. Medan kanske om man är i min ålder och har väldigt liten utbildningsbakgrund, ja, då kanske det är bättre att man får jobb via en lönesubvention. Men hur ställer du till de här enklare typen av jobb? Ja, självklart är det viktigt att det finns möjlighet för alla människor att vara på arbetsmarknaden. Och då handlar det både om att det ska finnas kvalificerade jobb och enklare jobb. Däremot så har jag också förstått att man tycker att det är viktigt att lönerna ska sänkas. Och där är det viktigt att vara tydlig att löner sätts av arbetsmarknadens parter och inte av regering och riksdag. Finanspolitiska rådet kritiserar ju också dig för otydlighet när det gäller krona för krona-principen. De menar att det är bättre att låta resten, att principen ligger kvar för resten förutom flyktingmottagandet. Just vad svarar du dem? Jag tycker det är ett väldigt märkligt förslag att man ska ha en regel som gäller för människor som är födda i Sverige och en annan regel för människor som har flyttat till Sverige. Så kan man inte riktigt bedriva ekonomisk politik. Däremot så är det viktigt att föra en ansvarsfull och stram ekonomisk politik, och det har ju den här regeringen visat att vi gör genom att vi har halverat underskotten. Det kommer naturligtvis fortsätta att föra. Rådets ordförande John Hassler, vill jag ha besked från dig idag gällande den här kriskommissionen som man vill se för att klara integrationen. Vad svarar du honom? Jag tycker att det är naturligtvis inte ointressant att också lyssna på akademiska experter för att se vilka åtgärder vi ska vidta. Men att, så att säga, att ha ett särskilt syfte, som jag förstod att de har velat, just att sänka lönerna, det är ju ingenting som regeringen bör lägga sig i. Du fick också kritik från din företrädare Anders Borg i gårdagens Agenda i SVT för att flytta kostnader. Alltså det här var någon slags bokföringsmetoder, menar han på, och förstör förtroendet för det politiska ramverket. Vad säger du om den beska kritiken? Ja, just att det kom från Anders Borg är oerhört förvånande, eftersom han tillämpade exakt samma metoder när han var finansminister. Så kanske han får bättre på minnet. Och till sist en fråga just om de här enklare jobben, om rutjobben. Vad kan du tänka dig, vilken typ av konkreta jobb? Ja, till exempel så vill vi utvidga rutavdragen till att gälla flyttjänster och IT-reparationer i hemmet.